Du kommer att få absolut rätt kräftfärg. Skål Sune! Skål bara! Bränn på! Filmar du? Det går inte med det. Jo då. Jaså, jag trodde det var en... Du hade en sån här vanlig... Du behöver ingen fråga, alla vet vad du... Du kommer att få absolut rätt kräftfärg. Skål Sune! Skål bara! Bränn på! Filmar du? Det går inte med det. Jo då. Jaså, jag trodde det var en... Du hade en sån här vanlig... Du behöver ingen fråga, alla vet vad du... 10 gånger stopp i solen. Ja, det är ganska bra med det. För Pentax tror jag var. De gjorde någon sån där vintage skal med modern teknik. Vad fan hette den? Nej, det är inte Pentax. Jag är det. Då får jag hjärtstillstånd. Nej. Det var mäktigt. Ja, jag har skitbra hjärta. Ja, men det är snart dags att bada. Jag är inte ändå. Får vi den där filmen sen och lägga på hemsidan på bloggen? Det är liksom det som är grejen. Okej, du klarar det inte en mikros. Ja, då. Ska vi bada då? Yes! Jag vet kanske. Du, har du sett Anja? Ja. Hon gör så här. Yes. Det där var bra. Nej, det var inte annat. Det där var kast. I helvete. Jag vet inte om det blir något varmare sen sist. Ja, det är lite vatten, men det är jävligt snygg bild. Jag vet, någon kanske går på det. Ja, det är svårt att inte vara det. Logga nu, ni låg ju där i 10 minuter. Ja, men det... Det var skönt varmt. Ja, det var sådär varmt. Ja, men det...